Ja, vi kallades till den här platsen då strax före klockan 9 och då fick vi larm om att man har hört smällar och att en person skulle vara skadad. Och när vi kom fram så påträffade vi en skadad person med skottskador. Och den här personen som är en man då, som du sa, i 25-årsåldern, han har förts med ambulans till sjukhus. Och innan det så kunde han prata kort med oss och var alltså vid medvetande. Vi har fått uppgifter om att det kan röra sig om en ledare för ett kriminellt nätverk. Vad har du för kommentar på det? Nej, det är ingenting som jag kan kommentera, utan vi jobbar just nu med väldigt intensivt med det här då. Dels genom att höra vittnen, genomföra dörrknackning och vi tittar också på filmer från övervakningskameror. Och sen så ska vi naturligtvis höra målsägaren också då. Men vi kan inte prata någonting om motiv eller vad det kan handla om, för det är det vi håller på att utreda nu. Stämmer det att misstänkta gärningsmän misstänks ha följt efter offrets ambulans? Nej, jag har inte sett den uppgiften. Jag har inte sett någon sån uppgift. Vet ni någonting om en person som ska ha frihetsberövats utanför Karolinska sjukhuset? Jag tror att det handlar om att man tar med sig personer på förhör. Så att det är inte någon person som är misstänkt, utan möjligtvis kan det vara så att man har tagit med någon för att hålla förhör. Hur fortsätter polisens arbete nu? Ja, men vi jobbar ju på flera spår nu kan man säga. Dels är ju förhören väldigt viktiga, sen är filmer väldigt viktiga också då. Och sen jobbar man ju vidare med alla uppgifter man får och lägger ihop dem med varandra och arbetar på det sättet då. Och sen så har vi också lokaliserat brottsplatsen då utomhus och där kommer vi göra en teknisk undersökning. Hur är skadeläget på offret? Det senaste jag har är att personen var vid medvetande och kunde prata med oss. Men jag har inga detaljer kring skadorna. Är det något annat som är viktigt att nämna, tycker du, som inte jag har frågat om? Nej, men det är väl alltid att om man har uppgifter eller har sett och hört någonting så är vi alltid tacksamma om man kontaktar polisen på 114 14.